No fjesk. Så bra. Altså, hva faen? Ok, ja. Power. Power! Jeg sprittet, I love this. Og bare snart jeg ble. Oj. Klockan är 23. Jag kommer aldrig se upp det här för mig. Hej alla mina små förklarbitar. Alltså jag vet att jag har jättelite smink idag. Men det är för att jag ska göra en sak i denna videon som jag aldrig gjort på min kanal förut. Okej, okay, jag har gjort det en gång. Men alltså, då var jag bara Tova. Då var jag liksom inte Tova Elgesson. Okej, okay, herregud vad läcker. I alla fall, det här är en collab med Therese Lindgren. Alla vet vem Therese Lindgren är. Herregud, that woman, I fucking love you. Och den är i samarbete med Mad Lady. Jag har fått ett sånt här paket då. Det är nämligen så att hon har valt ut en inspirationsbild till mig som jag inte vet vad det är än. Så att det kommer ni få se first impression på när jag ser vad det är. I'm nervous. Jag har då valt ut en inspirationsbild till henne som hon ska sminka sig som. Jag har redan öppnat lite fast jag har inte kollat in. Jag skulle bara ta ut en grej. Skulle ta ut dessa. Det är så ögonbryn. Färg, för att jag kände att jag kan inte vara utan ögonbryn i videon. För att jag råkar raka av halva mitt ögonbryn här. Ni vet, jag hittade ingen ögonbrynskniv så jag tog en rakhyvel, men det blev lite för mycket. Men man får i alla fall med en sån här liten borste och sån. Och en spolie som har massa jävla hår på sig. Alltså jag fäller jävligt mycket, vet ni. Det är precis som Anastasia Zipra på mig. Den har jag, men jag kan säga att den är exakt likadan. Och den är billigare, så... Båsten kan ha varit något av det bästa jag testat. Okej, då ska jag då kolla i det här paketet. Här ska då ligga en inspirationsbild också. Och produkter så att jag ska kunna göra den här inspirationsbilden. Och I'm not a makeup of a makeup artist. I can't sminka mig så bra. Så att vi får se hur detta går. I'm nervous. Det är så här. Massa gushy, gushy, gushy. Okej, först ett litet brev. Hej Tove, sen hoppas du gillar karaktären du ska sminka dig till. Jag vet att du inte gillar julen, men jag hoppas du får en mysig vinter ändå och att vi ses snart. Kram, Therese. PS, din challenge finns i den svarta lilla boxen. Alltså, åh, Therese, du är så söt. Jag blir helt varm i hjärtat. Jag antar att detta är den svarta lilla boxen. Snälla, säg att det är något enkelt. Because I can't sminka mig. Va? Nej! Alltså, för det första, jag läste prinsessan Elsa. Alltså, ni vet, i Frost, ni vet Elsa My Bay. Oh my god. Okej, men sen så läste jag regler. Du får ha bas. Det visste jag redan för att jag sa att jag kan inte visa mig utan smink. Du har 30 minuter på dig och jag får inte använda spegel. Alltså bryd... Mitt liv! Nej! Okej, ja. Kul! Nej, jag måste byta tröja bara för det. Alltså, jag kan inte fatta att jag ska sminka mig som Elsa. Sorry, I can't göra en frostvideo utan en frosttröja. Okej, då ska vi sätta timer nu då. Eller först ska jag visa produkterna innan jag sätter timer. Det måste vara okej, eller hur? Okej. Okej. Jag har två borstsätt här då. Jag öppnar dem så att jag inte slipper sitta så här va? Och ta på tiden. Så jag brukar sminka mig i flera timmar så det här kan ta ett tag. De är från Real Techniques. Jag har typ inga borstar från Real Techniques. Jag har bara såhär eBay-borstar. Oh, mjuka. Men alltså, fan ska jag inte kunna använda spegel? Alltså jag har ingen viewfinder, men jag har min data som viewfinder. Men då får jag göra så att jag går för mitt ansikte, men jag har kvar den här röda knappen så jag ser. Jag spelar in i och med att min kamera stängs av hela tiden. Gud, jag känner mig cool som har Real Techniques-borstar. En highlighter från Gerard Cosmetics. Gud, jag känner mig ännu coolare nu. Oh my god, en peruk också. Gud, vad kul. Detta blir genast mycket roligare. I'm going to be Elsa. Här är ett lila lösglitter från Sugar Peel. En eyeliner och mascara ifrån Sleek. Vad smart. Mascara, eyeliner är en slip. Alltså, det är riktigt bra när man packar liksom. Slipper man ta med allt man har. Naked Blush från Milani. Ett läppstips från Gerard Cosmetics. Ja. Och en ögonskuggspalett från Sleek. Det är så här färger. Jag ska bara ta fram en bild på Elsa nu. Okej, så bara lägga en tröja över min viewfinder i datan så att jag inte ser. Ifall jag kollar dit så är det bara för att jag försöker kolla på den här röda knappen eftersom att min kamera stängs av hela tiden. Fuck, jag har en spegel bredvid mig här. Men jag lovar att inte kolla, okej? Och om jag kollar ner dit också är det för att jag har en sån här inspirationsbild. Okej, och nu startar jag timern på 30 minuter. Kör! Jag börjar med blåset. Alltså, hur fan? Nej, så har jag inte öppnat det fan då! Oh, I'm so stupid. På riktigt. Så. Åh, vad fint! Snälla säg att det inte blev för mycket nu. Jag tror på det här, jag tror på det här. Åh, vad fint det var. Eller jag ser inte, men jag ser det här. Det ser ut som en sån här, vad heter det? Persika. Ja. Så tar vi en highlighter. Alltså, jag kommer göra detta skitsnabbt, det vet jag. Lite här. Elsa, liksom, hon glänser liksom när hon kommer in i ett rum. Mm. Så ska jag också göra en eyeliner. Nej, jag ska göra lite ögonskugga. Jag har lite mörkare färg i globlinjen och då tycker jag den här passar bra. Den här. Så vi sätter den i globlinjen. Vad fan? Oh my god, det där känns inte bra.
Och fuck, det är en spegel här i, herregud. Kolla inte, jag lovar, jag kollar inte. Lovar, jag har fällt ner den, jag lovar. Ni tror kanske inte på mig, men jag lovar. Okej, sådär. Okej, hon har lite mörkt här inne också. Sådär. Blir fint, hoppas det. Jag ska ta det här lösglittret också i mitten. Hoppas jag tror bra med rör. Kanske inte gör någonting om jag tror för mycket rör. För jag menar, alltså, Elsa har ju ändå så här. Hon är ju kall. Okej. Sätter detta lösglittret i mitten. Alltså, jag känner på mig att det här är riktigt snyggt. Och så blandar vi lite ihop det liksom. Så det inte blir någon konstig övergång. Vi tar lite mer just i mitten så det kan glänsa lite. Jag har aldrig sminkat mig med linser förut. Vad fan har hon mer? Vi kanske ska ha en liten ögonskugga under ögonen. Tar vi den här... den här botten. Och samma ögonskugga som jag tog i glödblingen. Ja, jag tycker inte jag behöver stressa för att jag är snart klar, känner jag. Men vem vet. Fan, jag har inte öppnat den här heller. Det här är då en mascara och en eyeliner. Vi börjar med mascaran. Åh, vad liten gul borste. Det här kan inte vara så svårt att man ändå håller på med mascara som är gick typ femman eller i alla fall jag. Du tar lite på mina lösögonfransar också. Och då tar vi en eyeliner. Det här kommer ju då fucka totalt. Men jag kan inte ens måla eyeliner med spegel. Så hur fan ska det här gå? Jag tror på det här. Eftersom mina erfarenheter var eyeliner så vet jag att man aldrig ska rätta till en eyeliner eller kolla till en så vill låta den vara. Men gud vad smart uppfinning. Oj. Men vad gör jag? Det är ingen jävla målarfärg. Fan vad sorgligt om den här eyelinern som jag har gjort blir bättre än de jag brukar göra. Fakta stoppade sminkkameran men jag sa i alla fall att jag skulle ta lite mer rouge eftersom att Elsa är kall och hon behöver kalla kinder. Jag ska ta lite mer highlighter från Gerard Cosmetics bara för att det är Gerard Cosmetics och det låter riktigt. Alltså, det låter coolt. Okej. Okay. Vi tar den här lilla borsten också och tar lite på brynbenet. Är det bra? Nej, jag har redan tagit över lite. Ska jag bara. Alltså, jag vet inte riktigt vad jag ska kolla när jag gör detta. Jag kollar rakt in linsen. Alltså, jag stirrar på den nu. Hoppas inte du ligger naken och gör någonting. Jag höll på att kolla mig själv spängda, men trust me, I didn't do it. Vad fan har vi kvar? Oh my god, vi har läppstips. Läppstift. Läppstift! Läppstift! Vad fan! På riktigt! Läppstift. Oj, jag ska inte dra ut så mycket, jag kommer kunna knäcka. Det här känner jag att det kommer gå bra. Oj. Kan vara så att jag målar utanför mina läppar nu, men vem vill inte ha större läppar? Ta lite här inne också, för att jag hatar att det blir en sån här kant, ni vet. Och jag är ju snart klar. Jag är ju klar. Elsas sminkning, det är ju så här lila här i mitten. Men sen har hon också lite rosa ovanpå. Alltså typ denna rosan. Ovanpå för att fejda ut allting tillsammans liksom. Så vi tar det. Och jag lovar att kolla inte spegeln så jag skulle aldrig göra något sånt hemskt. Alltså det där kallas att sjunka lågt vet ni. Okej. Och nu är det bara... Det är bara peruken kvar så ska jag försöka göra flätt också. Jag är inte så bra på sånt. Tova klarar detta. Tova liksom kan allting. När Tova har sin frosttröja då funkar allt vet ni. Fan vad sjukt, jag är ju skitsnabb. Hoppas du också är snabb, Therese. Inte för att detta är en tävling men om det vore det. Jag lovar jag hade vunnit. Alltså jag vet inte hur den peruken sitter nu, det känns inte bra men vi tar allt hår på en sida. Vilket, nej hon har på höger, vad fan håller jag på med? Nej, trilla inte. Fan. Det är störande att inte ha en spegel men ja. Fläta då. Men hur fan gör man en fläta? Åh, du. Oh my god, I'm Elsa. Fyf, åh vad bra det känns. Vet du, vi knyter. Det är inte världens finaste fläta men... Nej men hur fan knyter man då? Men... Okej. Okay. Hon har lite löst hår här också. Kanske inte så mycket löst. Ja. What to do? Nu kan man inte göra det. Jag tror att jag är klar faktiskt. Ska vi först se hur lång tid det tog? Det är 17 minuter kvar, vilket betyder att det tog 13 minuter för mig. Ja du Therese, hur lång tid tog det för dig? Till det bästa av allt, nu ska jag se vilket mästerverk jag har gjort. Vad är min spegel? Oh! Rår! Alltså... alltså, det vill inte jag leka och skryta sånt här, men alltså... Förutom det här falls-outen, men jag råkar göra för jag tog det inte lugnt med den där glittergrejen utan jag bara öste på för fan. Man får aldrig för mycket av glitter. Men alltså min ögonmakeup, alltså på långt håll, så ser den bra ut, eller hur?
Läppstiftet var ju ändå bra. Alltså inte jättebra, men det var ändå bra. Highlighten på näsan, den är goals. Nej men fy fan, alltså råsket är en flik för att vara Elsa alltså. Det kanske är, alltså, det kanske är så mycket till vardags, men alltså för att vara Elsa. Oh no, bitch no. Tycker ni att jag är lik Elsa? Slå dig loss, slå dig fri. Alltså jag var faktiskt stolt, jag trodde jag skulle fucka det totalt. Förresten, idag till den 3 december så har Mad Lady 10-30% rabatt heter det. Ja, rabatt på precis allt smink på hemsidan. Så att ni måste gå in och shoppa nu. Glöm inte att kolla in Therese kanal och Therese video, där hon också gör en challenge. Och vad det är får ni se på hennes kanal. Länka allt här nere i alla fall. Produkterna också. I alla fall, jag hoppas att ni tyckte videon var jätterolig. Och jag ses nästa. Puss i dem här sötsmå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 sötsm